Svårt. Kör. V65 dagen har börjat. De är iväg i det första loppet. Fullkörning om ledningen mellan hästar. Nummer 4, Västerbo Strega, utmanad av 5, West Charlies. Nummer 5, West Charlies, tar täten in i svängen, följd av 4, Västerbo Strega. Galopp invändigt i kön för favoriten 8, Global Millionaire. Galopp i starten 6, Sir Charlie. Som tredje häst placerad först i andra spår. Nummer 7, Operett Rib. Sedan som fjärde 2, Abacus, finns som tvåa i andra spår. Har bakom sig som femte nummer 1, Victoria Hörda. 500 meter passeras på 19,0. Då är nummer 7, Operett Rib, på väg att ta över. 1500 meter kvar till mål nu med 7, Operett Rib i ledningen, följd av 5, West Charlies. Först i andra spår, 2, Abacus. Sedan på fjärde plats nummer 4, Västerbo Strega. Som femte placerad invändigt 1, Victoria Hörda. Fram på utsidan om den kommer. Diskvalificerad häst nummer 11, Flitiga Lisiga, Hans Frank. 1200 meter kvar, de är på väg upp för att passera 1000 meter med 7, Operett Rib i ledningen. Kommer de till varvet på 18,5. Utvändigt ledaren 2, Abacus. Sedan i rygg på ledaren 5, West Charlies. Fram som 2 i andra spår kommer nummer 9, Lemond Milpond. Nummer 3, Orkaner, är fram i andra utvändigt, tredje i andra spår 9, Lemond Milpond. Vi har i tredje invändigt 4, Västerbo Strega. Favoriten 8, Global Millionaire, har anslutit kön men galopperar igen som sista häst. Galoppade varit också för 2, Abacus. Ut på den sista borta då, 700 meter kvar nu med nummer 7, Operett Rib, dryga längdens ledning. 5, West Charlies följer med, lucka till tredje hästen. 4, Västerbo Strega. 1500 meter gick på 18,1. Två hästar har en lucka till de övriga när det är dags för avgörandet. De går in i slutsvängen med 7, Operett Rib i dryga längdens ledning som 2, nummer 5, West Charlies. Som 3, 4, Västerbo Strega. Framme som fjärde nummer 9, Lemond Milpond. Drygt 300 meter kvar av det första loppet med 7, Operett Rib i ledningen. Fram snett utvändigt och 5, West Charlies. Det kommer att stå mellan dessa båda. Först in på upploppet nummer 7, Operett Rib, utmanad i andra spår av 5, West Charlies. 7, Operett Rib, 5, West Charlies går upp på utsidan i närkamp. Längre ut kommer också 4, Västerbo Strega. Nummer 4, Västerbo Strega, har bästa farten mot mål. Kenneth Haugstad. Charlies, 7, Operett Rib, 5, West Charlies går upp på utsidan i närkamp. Längre ut kommer också 4, Västerbo Strega. Nummer 4, Västerbo Strega, har bästa farten mot mål. Kenneth Haugstad.